total dumbass. I was joking, dude. I'm happy to see you. Oh. Thanks. This is where you say you're happy to see me, too? Oh, right. What did I do, Alex? Smooth. Shaft. Handsome Jack. Jävla fittika, sluta! Jag tror inte slutar, eller så slutar alla också. Den är squeaky. Dubbel som en OP. Fy fan, jag har oh, oh, va? Oh, vilken flick! Jag såg en jävla trapp. Roger, det är två kvar. En kan vara i main. Ja, det hör ni. Åh, oh, vilken jävla monster. Oh, uppe på. Ja, där är en klart om någonting. Alla är beredda att klippa där då. Nej men fitt unge! AB! Ja, det gick ju. Ja, sen... Okej, två stycken av... Någonting vill säga. Tre. LOL! Joel! Ja, kom hit. Akta mid, akta mid. LOL, what the fuck? Hallå, hallå! Ja, nice, ja, nice, ja, nice! Sista! Varför ljuskar du? Jag dödade honom nästan. LOL! NEJ! Ja men, springer fram och kollar ner i backen! Ja men jag skulle ha det! Ja men du kan... AAAAAH! Oh my god! Hjärtkätten! Du stressar mig! Att jag kommer klicka dig! Jag klickar dig spawn! Klutcha! Kom igen mannen! Kör nu då! Mannen! Jag säger walla av det! Åh nej, vad gör du man? Ah! Jag tänkte klicka i spån! EJ! Ja, det där är vad du får om du snackar med mig, mannen! Men alltså, kan ni chilla eller? Men chocka med dig! Nej! Lägg på inte där! Vad gör du? Nej men det var inte min mening, hon gick in i mitt sikte! Hon gick in! Du, vad är det? Vad? Vilket på jord? Jävla... En på höger, två båda. Många, de är här med, rusha honom. Oh! Det var jag som var banken, jag tänkte på att spela. Det är nog rush igen. Okej. Okay. Oh my god! Vart går vi? Alla rushar i min dörr. En short och en lång. Lång död. En sight. En till lång död. Och en till. Oh my. Det är Lucy. Oh my friends are dead. And the man push me to the edge. Hallå, jag behöver. Oj. Det går bra. Akta, jag flashar mid. Boom. Du skulle sätta. En sitter boostad. Okej, bara lagga fram när du pikar mid. Ja, jättefint. Ja. Nej, en är just offside. Okej. En taggar 44. Appa.
Nice. Sista är taggad och fått ur någonting. Logan! Han är klart. Men han ska dö! Nej, det funkar inte, Roger! Måste kasta det! På dig! Kasta det på! På den där! På den där! Nej! Åh, oh, gud! På den där! Den där! De är två stycken. Ja. Jomp, du är... De blockade mig. Du blockade mig! Jag försökte gå åt andra hållet, men du bara... Jag försöker gå tillbaka mot banan. Vi får klara den då. Ja, just det här var inte Roger.